Hallå Egil Lagom. Ja, det blir en liten sån specialare till julkalendern bara för att vi ska få upp 24 avsnitt. Förra året så blev det ju också en liten specialare för att då fick jag också slå ihop två avsnitt i ett. Så att, jag tänkte att det gör jag detta året också. Så att ja, det börjar ju med hur min julaftonsmorgon började. Jag fick en liten julklapp av Ulf Örjan. Och ja, här kommer då det klippet när jag fick hans paket. Ja. Haha! Fy fan, en julklapp! Det är fantastiskt! Han är nu Lego! Så roligt! Jag älskar ju Lego, det är skitkul! Det är fan också! Fy fan! Ulf Örjan har fixat någonting här! Vad fan är detta? Det är ju inte Lego på kartongen i alla fall. Här är någonting! Vad fan är detta? Det är ju för fan ett sönderslaget glas. Sicket jävla gubbajävel. Aj. Ja, det här kan jag ju fan inte. Aj. Det är ju glassplitter överallt för fan. Åh, oh, sicken idiot. Det här vill ju inte jag ha. Ja. Vad skrek han på den här? God jul din fule fan. Här får du något du har roligt med resten av året. Önskar Ulf Örjan. Ja. Vad en jävla besvikelse. Sicket skit. Nej. Nu ska han fan få tillbaka. Gubbar jävel. Ja, efter den jävla överraskningen där så begav vi oss då dit till Lauan som hängpattar just där. Vi samlas ju alltid där och det är ingen som kan stoppa våra traditioner. Inte någon jävla virus eller någonting. Och vi är ju så inavlade så vi blir ju inte sjuka. Så att ja, det har ju Ulf Örjan redan konstaterat. Och det är ju så här, ja, vi gick ju där då och sen så satt vi där och ja, vi åt och hade trevligt som fan och sen öppnar sig portarna. Hela jävla familjen Jökberg kommer. Sicke. Jävla folk. De är dumma i huvudet. Alltså det är ju, man skäms för att vara släkt med de idioterna. Alltså det är ju, de brukar inte komma så jävla ofta. Men just denna året så skulle ju idioterna komma. Och det var ju det första de kom med där. Åh tjena, lyft ur i läget och sånt. Och det var liksom tjusim och det luktade något så in i helvete. Åh. Alltså sen alltså, när vi hade då skakat näve och kramat så allt det där jävla tjafset. Så ja, då blev vi ju, ja, vi satte oss ner vid bordet där och de andra fobikarna då, Kent Sven och Ulf Örjan och alla de andra, de satt ju där redan och käkade. Ja, och så var det det så kom ju faster vad fan heter charmen? Ja, men en jävla faster i alla fall. Och så kom hon där och så säger hon till mig då, men Leffe då? Är du gravid? Vad fan menar du med dig, kärnjävel? Vadå? Jag är gravid. Ja, du har lite kul, mage. Ja, hur fan ser du ut själv? Ja, jag blev ju förbannad där så att jag bara slog dövöra till. Sen så var det så kom ju farfar Ölvin.
Han kom ju där då och så sa han där, jo Luffy, jag ser dig att du har nog tagit på dig lite extra hull på magen där, du är lite fet. Jaha. Vad roligt att du kom på dig också. Är det någon annan här som har upptäckt att jag blivit fet? Ja, ja, jag ställde mig där på bordet där och så började jag skriga och fråga där. Okej, okej, kolla nu här, jag är fet. Är det någonting jävla fantastiskt med dig eller? Håll du käften om dig och så sup nu för fan, för det är det vi kom hit för. Ja, så satt jag mig där och så började vi dricka och äta god mat och allting sånt. Och det blev ju hyfsat trevligt faktiskt. Och ja, jag minns inte så jävla med hur det slutade, för att Björnkaj, han hade ju tagit med sig sina himmalagade köttbullar. Fy fan vad man blev sjuk av dem alltså. Man blir så jävla fyllesjuk så det är sjukt. Fy fan. Alltså det skulle sett farfar Alvin. Han fick ett tag i julabocken här och började dansa runt som en jävla galning. Ja, det var helt sjukt. Och jag säger så började Ulf Örjan där med att han skulle sjunga. Det lät ju fruktansvärt. Ja, alltså det blev så jävla utflippat alltså. Ja, det blev mer dunkarbrännvin och sen blev det ännu mer och sen blev det lite mer käk och sen blev det... Ja, så kom där dit någon som skulle föreställa jultomten och han var ju... Ja, jag vet det fan. Jag tror han hade ramlat i gödselhögen innan han gick in, för det fan vad han konade och han... Ja, han hade ju skägget på fel håll. Så han hade ju skägget i nacken. Så han... jag vet det fan vad det var för något jävla stolle. Så att, ja, det... Det var riktigt galet, som det alltid brukar vara. Och nu blev det ju ännu galnare för när förbannade Jökbergssläktet kom. Fy fan. Jag är glad att jag inte kommer ihåg att sluta i alla fall. Men ja, jag skulle egentligen ha gjort den här specialgrejen den 25, men det gick inte igår. Då var jag så jävla kass så att det gick fan inte. Så att ja, det blev den 26. Och ja, så är det ju. Ja, jag ska försöka samla ihop tankarna och se hur fan det var. Kanske få tag i någon fobika jävel ifrån familjen. Jag vet inte och snacka hur det gick. Men i alla fall, jag hoppas att ni kära fans där ute har haft det fruktansvärt bra. Och ja, även om det har varit som en katastrofal situation som det är detta året, så hoppas jag att ni har haft det jävligt bra. Haft god mod och bra julklappar, bra juletomte och bra mat, ja, och sen är det brännvin. Jag hoppas ni i alla fall haft det bra i alla fall. I alla fall. Så att, ja, nu säger vi det. Så hörs vi. Ha det bra så länge. Hej svejs!